Var det något specifikt du tänker på? Det du pratade om. Ifall det saknades grejer. Ja. Ja, det kommer inte bli så högt. Nej. Här då, Barboso. Oj ja. Vi höll ju ögonen på henne. Och jag kan säga att det gjorde alla i jubbavärlden som tittade på Pogge-träningen också. Mm. Då gjorde hon ett väldigt svårt fristund. Vi får se om hon gör samma program idag. 13-7-9-9 för att ta över ledningen i mångkampen. Ja, det är en svår uppgift. Det är väldigt högt. Vi har inte sett så höga fristående poänger. Och jag vet inte vad hon har utgångspoäng, men bara att få 13 i fristående känns som en svår uppgift just nu. Men Visser hade 13-6-3-3. Mm. Hur du Ipak trippeskruv? Mm. Snart vet vi. Mm. Jag tänker. Mm. Ja. Ja. Ahe. Tänkte hon gå upp i fel ordning? Ja visst. Tror du? Jag tror det är en tjej för henne. Så kommer kilande här. Är det Antonia Dutta eller Stanciolesco kanske? Det här är ju... Nej, det är Silvana Sviringo. Jajamän, varför då? Som har fått hoppa in. För vem? Ja. Men för någon före Barboso då, förmodligen. Ja. Kan man ju tänka sig. Joanna då? Ja, då. Antingen för Stanciolesco eller Dutta. Intressant. Ja. Oavsett, här har vi henne. Silviana Sviringo som inte står anmäld. Som står som reserv eller vad man ska säga. Ja, men precis. Jag var inte tänkt att hon skulle köra. Men nu gör hon det. Svårigt. Eller fattas, men... Jaha, då får vi se då. Mm. Intressant. Hon har precis på sig tåskon. Dubbelgrupperad. Bra jobbat. Intressant att behöva hoppa in så sista sekund. Hon kan inte ens ha värt upp. En och en halv skruv. Bra jobbat. Framåtvolt med en och en halv skruv. En C-svårighet. Jättefint. Ah, tyvärr. Mm. Satt i handen lite för tidigt. Kom igen då. Dubbelskruv. Oh, nej, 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 nej. Hon såg nästan ut att stuka foten. Åh, vad oturligt. Men det där var nog enbart för att hon fick hoppa in i sista sekund. Kändes lite tankspridd, eller vad man ska säga. Tror jag menar, alltså, det är ju... ofokuserad. Ja, men jag menar, det... Ja, vem hinner ens bestämma sig? Nej. Jaha, vad ska jag ens göra för volter? Alltså, vilken... Prestation att bara kliva in, ja. Så där sent. Ja, och vilken förfärlig... Alltså, jag menar, hon är där för att kunna kliva in, men det är väldigt ovanligt det är väldigt att det blir med ovanligt. Man en vet minuts varsel. Ja, liksom. Nej, men det vet man ju i sådana fall innan. Konstigt. Dagen innan. Ja, hon liksom snubblar på sig själv. Kolla, hon liksom... Undrar vad som händer. Ja, men kolla, hon sätter verkligen så här kroppen för sig själv. Sant. Nej, men det där var ju verkligen svårt. Oftast vet man ju dagen innan, eller om man har verkligen någon skada så vet man ofta det lite tidigare än så där. Det var inte helt bra för Rumänien som lag. Inte. Det var inte. Men ändå en väldigt snabb tänkt insats. Ja, absolut.
10.066 för Sviringo. Oj, vad kostsamt. Fick hon fall för prätten då, tror du?